4 gudstjänsterna, dop, konfirmation, vigsel och begravning, de jobbar vi med lite parallellt men på ett annat spår. Vi skulle ju börja med grundordning och högmässa och sen skulle vi ta tag i det här. Och det har vi tagit tag i på ett speciellt sätt. Det är nämligen så att jag visste ju som lärare på Pastoralinstitutet att om det är någon som kan det här med de här gudstjänsterna så är det ju vi som är på Pastoralinstitutet. Vi jobbar kolossalt mycket med gudstjänsterna. Vi möter studenter som är ute och gör praktik och som kommer och berättar så spännande saker för oss om vad som händer ute i församlingarna. Har trenden med små saker som man får vid dopet, fast man inte får dem, spritt sig upp till Skara och Göteborg? Ja. Och somliga ser ovetande ut. Men det är så att i många församlingar så får man nu någonting vid dopet. Det kan vara en liten dopdroppe eller ett litet kors eller en liten keramikfisk om man är församling i närheten av Höganäs keramik eller en liten ängel. Och så får man liksom det vid dopet fast den hängs i kyrkan. Och sen får man komma tillbaka efter ett halvår eller ett år och då får man det. Och så får församlingen säga att oj, så många barn där har dött, det växer här i vårt dopträd. Ja, sprider vi lite seder här till er som fortfarande inte vet det. Det här är sånt som vi får reda på. Så därför så jobbar vi med de kyrkliga handlingarna och gudstjänsterna med kyrkliga handlingar tillsammans med Pastoralinstitutet. Och de får faktiskt göra en teologisk och pastoral bearbetning. De började i december och de ska vara klara i juni så de får inte så lång tid på sig. Och då har vi gjort så här att det är Pastoralinstituten som leder de här. Så det finns en lärare från Pastoralinstitutet i varje grupp. Och där är naturligtvis jag då inte med utan det är andra som håller i det här. Och det finns 4 grupper naturligtvis. Och förutom lärarna från Pastoralinstitutet så har vi tagit in andra som sådana här experter. Folk som har diskuterat på dop och begravning och skrivit om dop, vigsel och samlevnad. De som har jobbat väldigt länge med själavård eller i samverkan med begravningsbyrå. Och i varje sån här grupp finns det också en kyrkomusiker med. Så de är 4-5 stycken i varje grupp som sitter och förbereder ett material. Och de ska då komma framförallt med teologisk reflektion, men även pastoralt. Och så får de ska inte komma med någon ordning. Vi får se om vi kan avhålla dem från det. Jag tror att det blir kanske svårt. Men de får komma med liturgiska förslag, men inte med färdiga ordningar. Och i höst ska de presentera sitt arbete för oss och sen så tar vi över det och så ska vi sy samman de här 4 gruppernas förslag. De har lite träffar sinsemellan, framförallt dop och konfirmation som vi jobbar med, eller som Pastoralinstitutet i Lund är ansvarigt för. Det där möts man liksom också över för att se det här har ju faktiskt med varandra att göra. Äktenskap eller vigsel och begravning är inte riktigt närbesläktat så att det kan man säga. Ja. Det kanske finns man kanske hittar samband där. Vi går inte in på det. Här är vi just nu. Framtiden ser ut så här. Det ska vara en försöksverksamhet. Det är sagt att i maj 2012 så ska kyrkostyrelsen få besluta om förslaget. Och så är ju ordningen, precis som med strukturutredning så ska det först presenteras till kyrkostyrelsen. Nu är det tanken inte att kyrkostyrelsen ska sitta och pilla i förslaget utan det ska väl liksom passera kyrkostyrelsen, men det är ändå kyrkostyrelsen som skickar ut det här på försöksverksamhet. Det gör att kyrkomötet redan i höst kommer att ta några beslut som handlar om försöksverksamhet, att man får lov att använda det här. I augusti-september 2012 ska de som är Boel och Karin som jobbar med det här tillsammans med oss i referens- och expertgruppen göra en liten stiftsturné. Om vi delar upp oss så blir vi inte så många. Men vi ska åka runt till de olika stiften och informera och berätta om vad som kommer och ge möjlighet att sätta igång arbetet. Försökstiden blir lång. Det var nämligen, man ska ta vara på de felen som begicks vid förra, det som inte blev av.
Och ett fel var att det var för kort remisstid. Nu har vi sagt att det ska vara ett helt år. Från första advent 2012 till domsöndagen 2013. Så man ska alltså hinna med ett helt kyrkoår som försöksförsamling. Och till exempel då också hinna med att ha topparna på vigslar och ha konfirmation. Dop och begravning, det är mer utspritt under året. Vårt förslag, här står det frågetecken efter därför att vi äger inte de här frågorna. Det är kyrkostyrelsen som ska bestämma. Men vårt förslag kommer att vara att man faktiskt ska utse 20% av församlingarna som domkapitlen ska be vara försöksförsamlingar. De frågar, och då ska det vara enligt alla de där kriterierna med storstad och landsbygd och olika fromhetstraditioner och så. Men vårt förslag är också att de som vill utöver de här 20% ska kunna anmäla intresse. Det vill inte säga heller säkra på om kyrkostyrelsen vill ha det så, men det är ett förslag. Däremot är det så att om man är försöksförsamling, då måste man ju använda försöksmaterialet fullt ut. Man kan inte säga att vi tar försöksförsamlingen på söndag, så försöksordningarna på söndag och så gör vi någonting annat nästa söndag. Utan då får man liksom följa det. Det är liksom ett paket. Undantag har vi faktiskt sagt, det är att om det kommer någon då som säger att jag skulle vilja ha en begravningsgudstjänst enligt den gamla ordningen, så måste man då säga ja till det, därför att den finns ju fortfarande. Annars är det bara så att de ändrar sig till en annan församling och så. Utan där måste man ju ändå vara pastoral, som vi alltid säger när vi måste göra undantag. Och så. Fråga, en församling och även samarbetskyrkor, till exempel Svenska kyrkan är bäst eller andra. Ja. För samfund också. Alltså EFS är ju mindre bekymmersamt, för det är ju ändå liksom i Svenska kyrkan. Men vi har ju andra samarbetsförsamlingar där man då får ju fundera tillsammans med det andra samfundet, Missionskyrkan då, om man kan vara försöksförsamling. Det krävs nu någon särskild liten överenskommelse där, men det är oftast på lokal nivå så att de får se vad de kan hitta fram. Och tanken är att förslaget då ska finnas som pdf på hemsidan. Så att alla som vill ska åtminstone kunna hämta ner och titta på det. Så. I samband med detta så har vi gjort vårt. Och sen gör man då alltid så att när det har kommit tillbaka, då är det en annan grupp som får ta över. För man får inte sitta där och bearbeta sina egna förslag. Utan då får det tillsättas en liten slutförslagsgrupp. Och då får de ett år på sig. Och sen är det så att tanken är att kyrkomötet 2015 ska ta beslut. Ni som har sett eller hört tidigare så har det varit 2014. Men så kom man på att 2014 då har vi ett nyvalt kyrkomöte. Och de som har varit med på kyrkomöte vet att just det första gången man träffas så är det kanske inte just då man ska ta ett sånt jättestort beslut om en ny kyrkohandbok. Utan det är väl bra att man får träffas först en gång och positionera sig och reda ut alla andra saker. Sen har man ett år på sig och sen kan man nog vara redo för ett kyrkohandboksförslag. Gunvor nickar. Yes. Så tror vi faktiskt att det är. Och hela det här kan ni följa. Vi försöker jaga på kyrkokansliets informationsavdelning så mycket vi kan. För att det ska läggas ut saker på hemsidan så fort som det så att säga liksom är processas. De här där jag säger vi är ungefär här, de lägger vi ju inte ut förrän vi vet liksom att vi faktiskt är där. Men mycket av det som jag har sagt idag ligger redan där. Hur ser det sen ut då? Ja, så här var vi ju vana vid att se den. Den svenska kyrkohandboken. Bara här har vi ju en fundering. Ska den heta den svenska kyrkohandboken? Eller ska det heta kyrkohandbok för Svenska kyrkan? Det hade vi med som en liten sån där fråga. Och det är faktiskt flera domkapitel som har sagt att ja, det kanske är så att det ska heta så. Det andra är hur det ska se ut. Ska det vara en sån här? Då ska vi få ihop det här med alla de här möjliga alternativen. Om vi nu inte bara ska ha liksom några få till varje utan många alternativ. Eller
Eller är det så att det faktiskt... Nej, säger de. Vi vill ha vår röda bok. Eller så får det kanske bli att det blir så här. För här finns i denna boken... Ja, den är lite stor för präster, men för musiker vet du, så är den här jättebra. För här finns en spiralkant. Det gör att när man slår upp den här på pianot så ligger den, så står den där. Och... Man kan... Nej men, titta här. På den här CD-skivan så ligger, här inne så finns då ackompanjemang, alltså för musiker. Sång med ackord och pianoackompanjemang. Här ligger allting, förutom 2 mässor vi inte fick loss. Men allt annat material ligger här i A5-format. Alltså, typ agenda. Fritt att kopiera. Så här tar man de små bitarna och när man gör sin agenda, ja, klipp och klistra i maskinen. Visst är det. Det måste vara någon pedagog som har varit bakom det här. Jag säger att det är mitt stora bidrag till utvecklingen. Så det är liksom en gåva till församlingen. Varsågod. Kanske är det så att vi får behålla. Prästerna kommer aldrig ge upp den där lilla röda. Så vi får ha den, tror jag. Men kanske är det också så att vi måste tänka oss att texterna och sångerna ligger på pdf. Det är våra, det är inte Verbums. Det är kyrkans och de måste vara tillgängliga för oss att använda. Ska vi nu kunna ha så här många varianter och göra det lokalt varierbart, då måste vi också kunna... Då kan snörena räcker inte till. Utan vi måste kunna bygga det utifrån det här sättet.